Välkomna! Bitcoin, banker och sen blir det lite investmentbolag. Detta är veckans topp tre. Som alltid, glöm inte att prenumerera på Youtube kanalen så får ni alla klippen så fort vi lägger upp dem. Men om vi börjar med att kika på investmentbolag, en ofta populär sparform för både nybörjare och lite mer erfarna aktieplacerare. Det har ju hänt lite nu. Man pratar ju ofta om rabatt eller premie. Och nu när februari månad har varit lite skakig så är det ju klart att då kan det ju uppstå lite mer rabatt tillfällen i en del investmentbolag. Så att här ser vi de investmentbolagen som finns på Stockholmsbörsen och sen då den tillhörande rabatten just nu. Data hämtad från IB-index. Och sen så har vi hela vägen ut till höger antal sparare på Nordnets plattform som äger aktierna. Och många har börjat prata lite om Investor. Nästan 30% rabatt just nu. Är ganska hög rabatt jämfört med sin historia. Investor det är ju också då Sveriges största investmentbolag. Därav varför det är väldigt många sparare som äger den. Ja, men en del aktier eller investmentbolag har ju börjat få lite mer rabatt. Det kan vara intressant att kika på. Det man behöver ha lite i baktanken om vi nu går in i lite mer volatila tider så är ju att investmentbolag, om vi nu får en krisbörs framför oss, då kan det ju finnas en dubbel nedsida. Dels då att de underliggande bolagen faller, men att också aktien faller och rabatten blir större. Så att den risken behöver man ju kanske ha med sig annars. Men eh, en del bolag som börjar få lite mer rabatt nu eh, har jag snappat upp i veckan. Sen så revansch för bankerna. Banker har haft det ganska tungt senaste hösten. Mycket ju härligt till bostadsbubblan. Inte bubblan, men att marknaden har börjat skaka lite. Så Här ser vi framför oss då, den blå linjen. De fyra storbankerna tillsammans i ett index. Och sen den gula linjen är ju marginalen på bolånet. Och Den här publicerar ju då Finansinspektionen varje kvartal. Och senaste siffran som kom in här nu för några veckor sedan mätte högsta marginal på bolånaffären någonsin. 1,71 procentenheter i bruttomarginal. Så att nog är ju bolånaffären fortsatt lönsam. Här har jag kastat in dem då båda efter varandra senaste ungefär 3-4 åren. Och vi ser att det har börjat spreta isär lite under hösten. Bolånemarginalerna är fortsatt starka, men bankaktierna har jobbat sig ner lite. Så då är frågan finns det lite potential för revansch? Är det nu då kanske bankerna får lite återhämtning? En stigande ränta som är lite snackig sen 2018? Ja, det kan ju faktiskt ge lite skjuts för banken också. Här visar ju alla fyra storbankerna tillsammans. Sen så kan man ju göra en lite mer detaljerad analys för var eh, en för sig. Men lite revansch för bankerna kanske. Sist då, men inte minst Bitcoin. Som verkligen var på tapeten under slutet på 2017. Då det absolut toppade ur också. Här ser vi Bitcoin, den blåa grafen, prisutvecklingen och de gröna staplarna. Antal sparare på Nordnets plattform. Och väldigt fascinerande så går ju de här hand i hand. Under förra året så ökade antalet som investerade i Bitcoin certifikat markant och det ökade precis i takt med prisutvecklingen. Och vi ser ju här också sen årsskiftet när nu priset har kommit ner på Bitcoin ner 25% just nu sen årsskiftet som värst ungefär 50% ner. Och Vi ser att spararna börjar dra sig ifrån. Nu är bitcoin lite för volatilt för att spararna ska ha det här på sina konton. Så att nog har det väl kylts av lite. Tyvärr får man ju säga. Det var en hel del som köpte här på absoluta toppen och har ju då kanske sålt med lite förlust nu. Så att det är en påminnelse om att när man ger sig in i sådana här lite nyare tillgångar, var medveten om den eventuella risken. Sen så får vi se. Nu har det varit lite lyssnad eh, i även bitcoin. Priset har ju faktiskt eh, jobbat på lite här nu under de senaste veckorna. Bitcoin, banker, investmentbolag. Det här mina vänner var veckans topp tre. Som alltid, släng gärna in en kommentar här nedan. Vilka investmentbolag har du på radan? Och eh, vad tror du om bitcoin framåt? Så ser vi till att plocka upp det framöver och dela gärna klippet om du tycker att det är intressant. Eller om det är något annat du vill ha in i skärmen framöver så dela gärna. Jag säger tack för mig och vi ses igen nästa vecka.